tänkte jag att vi skulle testa på att göra påskvåfflor med påsköl i våfflan. Jag har valt en påsköl från Jämtlands bryggeri. Och givetvis så krävs det ju lite matlagningsöl för att göra matlagningen roligare. Och då har jag givetvis ett Jämtlandsglas till det. Yes, då kör vi! Vi börjar med lite matlagningsöl.